Vad heter spelet? Spelet heter Make Them Fall, tror jag. Det står i alla fall där. Och det här är normal. Man har två skärmar, det här är normala. Alltså det här är lättast i någon. Och så ska man trycka och hoppa, akta för taggarna. Man måste hålla koll på båda skärmarna samtidigt. Så de som säger att killar inte kan göra två saker samtidigt. Ljuger! Ja. Eller så är det bara jag som är annorlunda. Mm. Det går ganska bra här. Så det går snabbare och snabbare också. Såklart. Shit. Ljuden. Ja, ljuden. Man blir stressad. Ljuden. Men jag förvirrar mig inte vilket håll taggarna pekar åt. Ja, den är så cool. Ja. Den testar svårare bara nu då. Ja. Den? Den får jag testa för du testar nästa sen. Okej, ja. Vi kör honom. Okej. Nästa nivå. Det är lite kul. Normal. Sen kommer nice. Det är sån hel sin nivå. Sen är det fast. Jag kör nice nu. Det är alltså tre skärmar nu. Han sitter under jättefyra. Nej, vad synd. Du får testa den också. Fattar inte heller det. Det är typ Spiderman eller någonting. Man glider ner för en backe. Så den går rakt. Ja, sen går rakt ner lite i halv. Man undrar vad som händer i slutet. Ja, jag såg inte den. Vadå, vad händer när han kommer ner? När jag dör, han kommer ner i halv. Fyra skärmar. Är det hell eller? Ja. Hell eller? Alltså shit. Alltså shit vad du är. Det jobbiga är att taggarna kommer liksom precis. Man hinner inte se alls länge. Du är lite van. Blå. Stämmer nu, ja. Inferno. Ja. Ja, så alltså, nej, jag kommer inte ha direkt. Blå. Ja, det har haft två blå. Alltså, en. Ja, men det går bra. Det är lite cool. Shit, man får tänka sig hela. Alltså, hjärnan friteras. Okej, nu är det sista. Nu är det sex skärmar. Shit, jag har aldrig kommit. Åh, det var fyra stycken. Vad tror jag hoppa med? Det finns säkert någon asiat som klarar upp till 100 på det. Ja, den födda sådana. Han springer för frihet, han springer för krig, han springer för längtan. Ja! När han slutar springa, springer han igen. Men det finns någon taktik. Man tror att det ska komma med någon, men det gör inte, det kommer. Åh, 15! Så när jag skriver, när jag pratar kommer såhär. Ja, det blir kul. Ja, good game. Testa spelet och se om ni kan få mer än 15 på den svåraste banan. Utan att ni är sex personer som kör. För då kan alla trycka på varsin skärm. Ja!